20 dagar Schneider. På hotellet. Ska snart till restaurangen. Så, yes. Ska till Kina-restaurangen. Som heter Thai Village. Yes. Så här ser det ut. På hotellet. Yes, yes. Så snart är vi på väg dit. Och ska äta lite. Snacka lite. Yes. Så här ser det ut. Så här ser det ut på hotellet. Yes. Så nu är vi här. Kolla lite grann vid vattnet. Kolla där. Zooma lite. Shit, det är ganska fint här. Restaurangen. Restaurangen vid vattnet. Ganska mysigt här. Fint här, vatten. Yes. Så vi är på väg till restaurangen. Japp. Så ser det ut. Yes. Nu är vi framme. Framme här vid restaurangen. Thai Village. Thai Village, yes. Så går vi in nu. Yes. Jag tror inte att det var Thai Village. Så här är lite mat. Lite mat. Yes. Lite här mat. Lite mat. Lite mat här. Lite god mat. Yes. Nu har vi ätit klart på restaurangen, så nu är jag på stan. Stan. Din sko. Yes, så nu ska jag till biblioteken. Till bibblan. Låna kanske spel till PlayStation 3. Lite skor här. Som sagt, på väg till bibblan. Låna spel. Yes. Så, japp. Hemåt. Dra hemåt sen. Ska visa lite grann här. Direkt. Butik. Yes, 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 yes. Nu är jag hemma. Äntligen hemma. Tänkte avsluta här lite grann. Hade en trevlig dag på restaurangen. Åt lite god mat. Jag lånade två spel till PlayStation 3. Två spel till PlayStation 3 som heter... Vad heter de då? De heter... Ska vi se. De heter... Vad heter de?
Ena heter BioShock Infinity. BioShock Infinity. Ska visa hur de ser ut. Ska visa hur de ser ut. Ska visa hur de ser ut. Yes. Så ser den ut. Så ser den ut. Och den andra heter Dead Walk heter den. Walking Dead. Walking Dead heter den. Och så ser den ut. Walking Dead. Yes, så tänkte jag avsluta här och så ses vi någon annan dag. Hoppas att ni mår bra. Så yes, må bäst.